Jag heter Anna Kinberg Batra och är ordförande för riksdagens EU-nämnd. Som liten bodde jag i Holland och då brydde vi oss inte särskilt mycket om vad som hände i Sverige eller i EG som det hette då. Idag, sedan 2006, sedan förra valet, så märker vi att allt det här sitter ihop. Och vi märker att den kris som vi går igenom nu, den drabbar oss vare sig vi vill det eller inte. Det är då det är så otroligt viktigt med ledarskap. Med ledarskap där vi vet vad vi vill och använder Sveriges roll i Europa och i världen för att driva på för fred och frihet och ordning och reda i finanser så vi kommer starkare ur krisen. Använd din röst för ett starkt Sverige i Europa och världen. Du kan göra det redan nu. Du kan rösta med brev eller gå till närmaste ställe där man kan rösta. Mer information om sånt hittar du på val.se. Det här blir ett viktigt val. Ett viktigt val för Sveriges röst i Europa och världen. Och ett viktigt val för Sveriges framtid. Då behövs varje röst. Jag hoppas att vi kan räkna med din.